Idag befinner vi oss i Parkernas stad, Malmö, där vi ska träffa en av vinnarna i Lego Masters Sverige, Felix Tierman. Vi är här för att ta reda på hur livet ser ut efter finalen, när kamerorna släcktes för sista gången. Tjena, häng på. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every... Förresten, syns de i bild? Ja, de syns. Okej, gett. Hej, jag heter Felix Tierman och jag var med i... Du kan ta ner det lite. Var jag själv? Så det blir bra. Förlåt. Jag är van vid lite mer så här show. Hur är livet efter Lego Masters? Efter LM? Okej. Okay. Jag tänker så här. Jo, det är så här att nu efter... Vad gör du igen? Det märks att tiden från inspelningen har satt djupa spår i Felix, då han fortfarande tycks leva som han är med i programmet. Detta har gjort att familjen har börjat tröttna. Jag säger inte att det inte var gott. Men och det, jag tycker att det är skickligt hur du fått in... Jag säger att det är skickligt hur du fått in äpplesåsen och det är en teknisk höjd i kycklingen. Men vad är egentligen storyn här? Ja, wow. Alltså det är sånt häftigt pris, verkligen. Och det stämmer att vi fick en bokal. Men det är tyvärr bara en och det är Vidar som har den just nu. Okej, men ni delar på den då? Vi delar på den. Men det är lite så här som ett skilsmässobarn. Varannan vecka kan man säga. Men det har inte blivit varannan vecka. Faktum är att Felix inte har sett pokalen sedan inspelningen av finalavsnittet. Vi ber honom ringa upp Vidar och fråga när han får den. Ja, såklart. Jag kan ringa honom en gång. Ge mig en minut, ska vi säga. Tjena, det var Vidar här. Tyvärr kan jag inte svara just nu, men säg något så ringer jag upp senare. Då. Ha det bra. Hej. Tjena, V-mannen. Det är Felix. Tierman från Lego Masters. Du, jag tänker det här på med Lego-trofén. Ursäkta att jag hör mig igen, men när tror du att jag skulle kunna få ha den en stund? Han var inte hemma, men det kommer snart. Du kallar dig själv mannen som talar med klossar. Utveckla. Nu är det ju så här att man väljer ju ofta inte själv vilka smeknamn som man blir tilldelad. Men det är klart att det är smickrande att höra. Ja, men det står på din bio på Instagram. Det kanske det gör, men du sa det nu. Men vad betyder det då? Jag tänker så här att när du eller någon annan tittar på legoklossar, så tittar du på klossarna och så bestämmer du för vad du ska göra. När jag bygger Lego tittar jag på klossarna. Klossarna tittar tillbaka. Och sen så händer magi. Att bli igenkänd, ja det är klart att det blir mer den vara nu och det är ju roligt då. Man vänjer sig. Tjena. Men det roliga man måste säga det är ju alla kids som kommer fram. Och man minns ju själv när man var grabb och man träffade Hero från gladiatorerna. Kolla här. Mäktigt va? Och den börjar man med sig liksom så här hela tiden. Så det är ju roligt. Och där är ju faktiskt några kids. Sen måste man vara lite så här beredd för barnen då tillhör den här selfie-generationen. De är knappt ens en autograf ens här. Men kom in. Tjena gangsters, här är ni ute och Fortnite va, säger jag. Jaha, nej, vad säger ni? Ska vi ta en selfie? Nej. En autograf kanske då? Vad är en autograf? Men vi gör så här. Ska vi se. Nu ska vi få där. Varsågoda. Så. Ha det så gött. Ses vi. Hej. Felix försäkrar oss om att de flesta fansen finns online och han har fått mycket uppmärksamhet på sina sociala medier. Det var många likes på den. Och här gjorde han en sån här story. När man liksom så här, man vill ju såklart förvalta att man är nu så kallad kändis. Och det är ju liksom, det är en viktig del nu i det här med sociala medier. Det blir ju skitviktigt, för syns man inte så finns man inte. Nej, så jag anlitar ju en sån här sociala mediekonsult som ska sköta alla mina kanaler. För nu tänker man ju att nu kommer det här att liksom flyga direkt. Så in i liksom. Så att nej, jag signar henne för 8 månader direkt. Och ja, men det känns bra. Vi har en bra roadmap och hon tar så sjukt bra bilder. Ja, vad roligt. Hur många följare har du? Jag vet inte, 460 sådär. Nej, men det känns bra. Har du fått några frågor om reality show? En del faktiskt. Och där jag var närmast att tacka jag var ju Ex on the Beach. Vad fick det att ändra dig? Jag hade inga ex. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. Här har jag liksom lite Lego, ni kan säga. Här är såna här coola platta bitar. Eller på Lego-språk så kallar man ju då plates. Så nu har man här lite, och lite så här blandat. Så man kan liksom så här, liksom bara bygga. Alltså det är, jag kan bygga vad som helst. Det är bara fan finns att stoppa, eller hur? Vad känner du när du bygger Lego? Bra fråga. Men jag skulle säga att med risk för att låta lite klyschig så känner jag mig stark. Lite som när man har druckit 3 koppar kaffe. Eller åtminstone 2. Så känns det. Lego betyder väldigt mycket och jag tror att man kan ju använda det för att bokstavligt talat bygga broar mellan människor. Så jag ska faktiskt vara med på Malou efter 10 tillsammans med Gricasso. Så ska vi prata om gängvåldet och hur vi faktiskt kan använda Lego för att bygga väggar mellan folk. Broar, exakt. Jag skulle kunna bygga en stad, kanske. Ja, han som vann förra året, han bygger sin egen bil i så här fullskala. Det är det jag också kunde göra. I och för sig, han hade ju massa specialbitar till det. Och det har ju inte jag riktigt här, så att... Nej, det går kanske inte riktigt. Men jag har massa få. Kolla här. Kolla. Det skulle nog vara Secret Song. Det skulle nog vara Bundestag 7. Ja, jag hade kunnat tänka mig Efterlyst. Det skulle nog vara Antikrundan. Helt klart Allsång på Skansen. Det skulle vara Masked Singer.